Tack, herr talman. Enligt den senaste prognosen som kom nu i veckan så minskar antalet asylsökande något de kommande 2 åren. Det här är ju viktigt i och för sig för att vi ska klara den permanenta migrations- och kriminalitetskris som vi befinner oss i. Men antalet är enligt mig fortfarande alldeles för högt. Vi har inte kapacitet att integrera tiotusentals nya asylsökande. Vi har inte kapacitet att integrera tusentals eller ens hundratals i min mening. Det tycker jag också framstår som fullständigt uppenbart. Tidavtalet i sig innehåller inget mål om volymer eller mål om antal personer som vi ska ta emot, utan det handlar istället om regeländringar. Det här tycker jag är en vettig väg framåt. Men jag skulle däremot vilja fråga statsrådet Maria Malmer om det är så att hon har en uppfattning om vad hon tycker att Sverige klarar av. Känner hon till eller har hon en uppfattning om hur många asylsökande som Sverige klarar av att integrera under de kommande åren? Tack. Tack, statsrådet Maria Malmer Stenegard, Moderaterna. Tack, herr talman, och tack Ludvig Aspling för en högst relevant fråga. Det stämmer att prognosen visar på viss minskning, men ett planeringsantagande på 16 000 asylsökande per år är fortfarande alldeles för högt. Och därför så är de åtgärder som vi har aviserat genom Tidöavtalet så oerhört angelägna för att vi ska kunna minska asylinvandringen drastiskt. Och jag är väldigt glad för det samarbete som vi har kring de här frågorna. Samtidigt så fortsätter trycket vara väldigt högt i Europa. Än så länge ser vi inte att det flödet når Sverige, men vi vet inte vad som händer. Att ha koll på EUs yttre gräns är helt avgörande för att säkerställa att färre som har asylskäl söker sig till Europa för att bara vända. När det gäller prognosen, och här jobbar regeringen mycket, mycket aktivt på EU-nivå. När det gäller prognosen ska man ha med sig att den tar bara hänsyn till föreslagna lagändringar i framlagda propositioner. Aviserade lagändringar räknas inte in, och jag tror att vi kan göra mer även på kortare sikt genom den politik vi har aviserat.